Här är frågan var, här har vi en runt här. Ibland kan man känna att nej, här kan resa på sig. Okej, tar jag den där. Punkt ner. Här halvcirkel, kliv fram. Och här kan många känna att det här är inte så farligt, jag kan resa mig upp. Och då gör han det. Då tar jag honom här. Och här kommer... Känner jag när en lås runt. Jag har kontroll, men jag har ändå bättre här. Ja, jag sjunker ner. Här jag går runt. Och här är bara för kontroll. Jag kan göra en nedläggning, det är inte det. Men jag stannar till här vid backen lite. För ett ögonblick. Här när han reser på sig, det är då jag gör som du sa. Jag backar och lägger den här. Att han ställer sig upp. Så jag bara flyttar in i position. Det är det som händer. Jag ligger här. Flytta in i position. Och han känner sig genast lurad. Okej. Okay.